Nej, det har jag. Det är ju precis så. Alltså spårgäster och så. Här kommer åt. Ja, exakt. Man kan kolla den. Ska du gå igen? Jag tog en lapp så går det. Ja, jag har också tagit. Jag tog en brand. Inom gröna, sen kolla blå. Så här som papper. I starten om man etablerar en lång Ja,